high. Och nu kör vi igång med bussar del i Norrvik. Välkomna till linje 44 och förflyttade här i Stockholm och Gunta. Byte till grön linje mot Farsta strand. Skarpnäck Hagsätra, SEB strand. Paus och läs om du inte anmäler. Södertälje C avgår från spår 2 och 1 minut. Linje 41 mot Södertälje C avgår från spår 2. Linje 41 mot Märsta avgår från spår 1. Yeah.
Stockholm City mot Kungsträdgården, avkalla ljusa rosorna vid centrum, nu ringer norsk från Åretsborg, avgår ifrån T-central övervåning.
passa förbi Arlanda så kräver många utan att läsa biljett. Tack för att du undviker trängsel och håller avstånd, även vid på- och avstigning. Please keep distance and avoid crowding. Så, då ankommer vi till Stockholm-Odenplan, vilket betyder att det här blir bussardelen för denna video, men inget mer än så. Sen ankommer vi Stockholm City. Ja, då ankommer vi till bussavdelen i Stockholm City. Det blir det sista som händer i denna video innan vi åker mot Uppsala.
Då så, där är vi färdiga med allt. Nu återstår det bara en sak. Ja, tack så mycket för att ni har tittat på alla avsnitt av säsong 1 av Bussar och tåg på linje 40 och 41. I säsong 2 kommer det vara 5 avsnitt från Stockholm, Odenplan till Älvsjö, via City, Södra och Åstaberg. Sedan i säsong 3 kommer det att vara 10 avsnitt där också, linje 43 och 44. Men tills dess, kolla igenom alla avsnitt igen så inte ni har missat något. Vi ses den 14 juni i Stockholm, Odenplan.